Eva och Adam har varit på klassresa. Där Adam lyckades komma mycket närmare Eva. Men Eva påstår fortfarande att hon och Adam bara är kompisar. Trots att det var Adam hon höll i handen på nattbadet sista kvällen. Eva kanske inte är så säker ändå. Vad skulle hon svara om Adam vågade fråga? Ska han våga? Innan någon annan gör det. Idag gör jag det. Eller på fredag, före gitarrlektionen. Alexander har rätt, det är fan dags nu. Och vad kan gå fel? Tänk om man säger nej. Vad säger jag då? Nej. Jag dör om man säger nej. Jo, Eva, det är så här att vi har ju spelat gitarr rätt så länge. Och därför, alltså inte därför, men... Sa du till mig, Adam? Nej. Jo, Eva, det är alltså... Eva! Eva, jag stör väl inte? Jag är inte klar än, din jävla idiot. Eva! När du är klar, då ska du få höra något om du vill. Vad gör du? Stäng av, din jävla idiot! Då? Gillar du inte musik? Du ska spela gitarr och allting. Jo, jag gillar musik, men jag hatar din jävla hårdrock, och det vet du. Då? Här är ju nästa AC/DC. Två grabbarna har gått i vårt plugg. De heter... Jag skiter i vad de heter. Ja, skyll dig själv då. De kommer bli skitstora. Nu är det dags för Thomas och Sofia att redovisa sitt grupparbete. Vattenrening. Det är grönt, Eva. Vi går in gratis på fredag. Du kommer, va? Jag vet inte. Men kom igen. Peter vill verkligen att du kommer. Det är ändå de som har fixat så att vi går in gratis. Mm, kanske. Linda? Mm, är det bra så här? Väldigt fint, tycker jag. Bra. Ja. Mm. Okay. Ja. Linda! Vad ska ni göra? Konsert på gården. Ja, ha så kul. Jag har inte bestämt om jag ska gå än. I sådana fall kan väl också följa med? Jag tror Linda vill det. Det tror inte jag. Jo, men jag kan fråga. Jag är ännu inte löst. Det blir alltid värdelös musik. Titta! Thomas och Sofia har gjort en helt tecknad serie om hur det går till på ett reningsverk. Fröken, fröken. Fråga Thomas och Sofia, har ni gjort mer ihop? Har ni gjort mer ihop? Jonte, mässan. Nu tycker jag du kan börja, Sofia. Vattnet genomgår en kemisk rening där fällningskemikalier tillsätts och gas frigörs och omvandlas till fisar. Där till... vänta, jag tar om det. Vänta. Vattnet du, genomgår måste en vi gå kemisk till gården på fredag. Där fällningskemikalier tillsätts. Ja, du hörde väl. Jo, Linda och Eva ska dit med killar i sjuan. Jättekul. Och sjunker till botten. Det kemiskt renade vattnet... Tänk låta Lindas killes kompis hångla med din tjej, eller? Hon är inte min tjej. På ungefär 5 minuter passerar vattnet... Ja, jag tänker i alla fall gå. Se till ifall du ångrar dig.
Slutstationen i reningsprocessen är det så kallade långsamfiltrarna. Sandfilter där vattnet filtreras. Nu kommer de. Okej, nu frågar du. Du jobbar som vi sa. Som du sa, menar du? Hej Eva! Lycka till! Med gitarren. Han menar lycka till med gitarren. Majen är sen. Ja, han kommer nog snart. Ja, vad tyckte du om låten då? Jo, jag tycker om den. Ja, jag med, men den är svår. Ja, den verkar så himla lätt när man hör den. Fast den är inte så lätt. Nej, precis. Men det blir nog lättare när vi spelar tillsammans. Ja, det blir nog. Det känns som det fattas något. Ja, faktiskt. Jo, Eva. Sorry I'm late, kids. Nu kör vi. Okay. 1, 2, 3, 4. Yes. Du har inte varit hemma hos Eva den här veckan. Nej. Du måste liksom bjuda hem den här unge mannen om det ska uppstå någon ljudmusik. Det är en duett här. Om det ska bli någon känsla så måste ni öva tillsammans. Vi försöker gärna, kom igen. 1, 2, 3, 4. Yes. Nej. Har ni lyssnat på texten? Vet ni vad texten går ut på? Alltså, all my troubles seem so far... Troubles, problem, han har problem. Vet ni vad det är för problem han har? Alltså, kärleksproblem. Förstår ni? Fortsätt där ni var nu. Nej, vänta. Ni fattar inte. Alltså, Paul McCartney, han är olycklig när han skriver den här låten. Han är deppig. Så här, liksom. Why she had to go, I don't know, she wouldn't say, I say, something's wrong, now I long for yesterday. Det där fattar ni va? Alltså, hans tjej drar ifrån honom. Tänk dig liksom, tänk dig att du är ihop med Eva, hon sticker med en annan kille. Kan du fatta vad olycklig du blir då? Ja. Nu provar vi igen. Med känslan den här gången. Okej? Okay? Yes! Oh, my troubles seem so idag. Ibland är det så svårt. Ja, jätte. Vi kanske måste göra som han sa. Öva ihop alltså. Hej! Hej! Jag kan gärna öva ihop. Om du vill. Ikväll tänkte Alexandra gå till gården. Det tänkte jag med. Med Linda och dem. Här, kolla! Ja. Ta den. Oj, förlåt. Det är lugnt. Ses på gång kväll då.
Ja. Då ses vi kanske där i alla fall. Ja, absolut. Jättekul att du och Alexander också skulle komma. Mm. Ja, okej. Okay. Ikväll då. Hej. Eva. Tappa någon. Vad fan gör du? Ställ dig sist i kö. Är med honom där. Vad fan sysslar du med? Du gjorde det idag, va? Vadå? Fråga chans såklart. Kön började bak. Du skulle ju, efter gitarren. Vi sa ju det. Vi, du sa. Förresten var det ingen läge. Ingen läge, lägg av nu, Adam. Men, vi ska ses här ikväll. Vi har bestämt det. Kön började bak. Bra, Adam. Ställ dig sist i kön, annars får du spö. Kolla vad de står på i öströsten. Ja, vad fan heter han då? Mitt Jorell. Ja, det är okej. Okay. Tänk på dem. Nej, jag vet inte. Tjabba hej! Jag är otroligt glad att ikväll haft möjlighet att få hit vår stads stoltheter. Lepra! Som nästa vecka åker upp till Stockholm för att spela in sin första singel. Köp den, köp den. Okej, grabbar, då kör vi. Fuck you all! Och nu, lepra med Fuck you all! Tack, tack! Ska vi röja eller ska vi röja? Ja, skitbra publik! Okej, okay. Ska vi köra vår sista låt. Som också är vår första singel. Loving the Dead. Adam var här. Jag skiter i det här nu. Nu går jag hem. Peter. Jag vet inte. Gillar han verkligen hårdrock? Adam skulle väl gå med Alexander? Efter den här låten gäller det, okej? Okay? Då är det ju slut! Åh, oh, då ska vi köpa en kort till Eva!
Fuck you! Fuck you and good night! Kom nu. Vart då? Jag måste hem. Lägg av, vi ska backstage. Vadå backstage? Kom! Det är en Gibson, va? Nej, Ibanez, ge fan är det. Vill du prova? Det är en Stingray. Den är lite tung. Jaha, hur var det? Här stämmer du. Fan, Patrik, låt henne vara. Och så har du volymkontrollen där. Annars är det bara lira. Eva? Vad fan gör du här? Tja, Tobbe. Känner du henne? Känner henne? Det är klart jag gör. Det är min syrra ju för helvete. Hon hatar er musik. Kanske har ändrat dig. Ja? Kanske ska börja lira i bandet. Dåsmusik! Grabbar, suveränt gig. Alltså, ni var skittajta ikväll. Är det rätt förbi? Linda, nu måste jag gå. Vi ska ju till Micke, det är ju fest. Jag måste gå. Hej då. Hej då. Hälsa mamma och pappa. Och så sussar så sött. Fan, grabbar. Verkligen småtjej som gäller. Lillisyran som groupie. Hur fan inte byxmyndig på länge. Just det, Patrik. Evas? Ja. Jag tar den. Adam, ska du inte gå upp nu? Det är jättefint väder ute. Jag har ringt. Hej. Är jag matte nu, va? Nej, jag har slöjd. Skönt. Matte är så trist. Mm. Vad är det med dig? Ingenting. Trött. Drömde du om matte? Ja, antagligen. Hej Annika, hej Adam. Vi har matte nu, va? Nej, slöjd. Vad var du, Freda? Skulle inte du till gården? Jag var där. Var du? Jag såg inte dig. Trist det var. Jag hatar hårdrock. Men Linda tyckte det var asbra. Jag tyckte inte heller om hårdrock. Jag trodde jag skulle bli döv. Det susar liksom i öronen hela lördagen. Va? Skynda dig. Va? Sätta Molly. Va? Kan inte jag? Jag kan göra det i Malti. Ska jag hämta brädan? Ja, gör det då. Kom igen då.
Hej Adam. Hej. Hej, vill du ha mina koldorvar? Jag tycker faktiskt det var gott. Vill du ha min mat då? Nej tack, inte idag. Men Annika, vad du är otacksam. Jag fattar inte det där med roten ur. Om vi får läxför på det imorgon kommer jag få 0 poäng. Men det är superlätt. Jag hjälper dig. Vad bra. Kan vi bada och käka Mövenpick? Jag är ensam hemma. Smart. Ska vi läsa matte i skjutsen också, eller? Snorkel. Nej, vi gör matten först. Sen badar vi. Bättre glass. Hon tyckte det var trist på gården, fast hon var där med Peter. De kunde ha satt sig var som helst i hela matsalen. Men de satt så här, hos mig. Det är nästan som ett tecken, liksom. Adam! Adam! God morgon, nu går vi. Va, jag väntar ju bara på er. Ni är otrolig. Eva! Eva! Kom! Här, du glömde den här backstage. Ja, vad bra att få med den. Tack, jätteschysst. Hej då. Vi ses. Den jäveln. Vi är bara kompisar. Man kan faktiskt vara kompis med en kille. Det känns ju i kroppen när man är kär. Helt normal puls. Fast jag tänker på honom. Mår du dåligt? Va? Nej. Jag skulle bara... Det suger lite i magen liksom. Man kanske tänker bättre om man badat först. Absolut. Nej, nej. Det var min fot. Alltså, roten ut. Det är lätt som en plätt. Jo, det tror jag också. Vad tycker du om Adam egentligen? Va? Hur så? Tycker inte du han är schysst? Det vet väl. Han har jättebra kompisar. Fast bara kompisar. Ja, hur många gånger ska jag bara säga det? Jag vill bara vara säker. Bra, du kan vara helt säker nu. Ja. För det är så här att... Kan inte du fråga på Adam? Nej. På Adam? Men Alexander då? Men han är fortfarande kär i Linda. Det märks ju. Adam var ju så schysst mot mig på klassresan. Men är du kär i honom då? Vet inte. Lite. Han är i alla fall schysst. Och om Alexander blir sur på mig för att jag frågar på Adam, då är det ju bara bra, för då bryr han sig ju. Jaha, då frågar jag på Adam då. Fast du inte ens är kär i honom. Okej. Vad är det? Vart ska du? Fråga på Adam, du sa ju det. Åh. Men vi ska äta om en kvart. Ja, jag är bara utanför. Hejdå. Och du studsar inte med bollen. Eva. Hej. Jag ska fråga på dig. På mig? Ja, mot Annika. Annika? Men Tove, hon är kär i dig för det. Thank you.
Hallå, är du hemma redan? Jag är inte klar med maten än. Gott. Mm. Öppnar. Eva var här nyss, va? Ja. Det blev fel. Har Eva chans på dig? Men Eva? Men hon sa ju du. Eva är kär i dig, jättekär. Och visst är du kär i henne? Ja. Jag visste väl det. Sticka pluggar! Har du inte vad det är? Ditt favoritband är din favoritbasist. Lepra är inte mitt favoritband. Hej då! Så inte? Här kommer in backstage. Vem är det som sitter och hånglar med basisten som är sådär groupie? Fan vad jag garva! Kan du få en fria? Förlåt då. Telefon till dig. Eva. Hej. Ja. Nej. Sa hon? Ja, det är jag. Är du? Ja, gärna. Okej. Okay. Hej då. Suveränt, Adam! Du gjorde det! Ja, nu är vi ihop. Suveränt! Men så, hur gör man egentligen när man är ihop? Ja, du vet. Hånglar! Hur ska det nu gå? Och ska Eva och Adam lyckas bli ensamma med varandra? Hur gör man för att få vara i fred? Och Adam och Eva tänker väl inte bara hålla handen? Ska det någonsin bli någon första kyss? Missa inte nästa avsnitt. Snälla!